Stolparna släppte iväg fältet i V5:ans femte avdelning. Ett kurs i du Diable försöker från innen. Två Liljas Giuliano. Kommer fyra Pigen Frau Malia. Kommer sju Adam Kivitz och flicka så. Ut i banan också nummer sex Emerald Express som följs av nummer fem Åge Hornline. Fyra Pigen Frau Malia som leder när nummer fem sju Adam Kivitz off här på utsidan. Sju Adam Kivitz off på väg att överta kommandot. Vi har på innen nummer ett kurs i Gedo Diable. Först i andra spår nummer sex Emerald Express. Andra ute för nummer fem OG Hornline. Fyra på innen nummer två Liljas Giuliano. 500 meter på 1.09,9. Snabb inledning alltså på V3:ans första avdelning och V5 avslutningen. Det är Adam Kivitzoff nummer sju som är i täten. Sex Emerald Express finns utvändigt. Pigen Fra O'Malley, nummer fyra, ryggledaren. Fem OG Hornline finns i andra utvändigt. Tredje utvändigt för nummer två Liljas Giuliano. Tredje invändigt nummer ett Coursier du Diable. Fjärde invändigt för nummer nio Why Die. När vi kommer till första varvet är alltjämt bra fart. 1.13,2 första kilometern. Tre Sunny Med har fjärde utvändigt. Femma i andra spår nummer 11. Marion Hall. Sexa i andra spår nummer 12. Uri Geller. Avslutar klungan. Det gör nummer 8. Runabout. 900 meter från mål så börjar nummer 3. Sunny Med att röra på sig. Ut i tredje då också nummer 11. Marion Hall. Samtidigt som Emerald Express nummer 6 är på väg att överta kommandot av nummer 7 Adam Kivitzoff. 6 Emerald Express nu främst. Tar upp jakten i första hand gör nummer 5 OG Hornline. 1500 meter på 14,5 nu har 5 OG Hornline. Fram hos nummer 6 Emerald Express är på väg att överta täten. 3 Sunny Med är det som är uppe på andra plats. Följer sin tur av nummer 11 Marion Hall där bakom också nummer 8 Runabout. Som i sin tur följs av nummer 12 Uri Geller. Men det är 5 OG Hornline som leder, uppvaktad av nummer 3 Sunny Med. På tredje plats nummer 11 Marion Hall, på fjärde nummer 8 Runabout, på femte nummer 12 Uri Geller. Upploppsdags i V5-avslutningen av V3-ledningen, det är 5 OG Hornline som leder. Nummer 3 Sunny Med gör ett försök att komma upp på utsidan, kommer också nummer 11 Marion Hall. Det är tre hästar i bredd just nu, OG Hornline, Sunny Med eller Marion Hall. Sunny Med har väl ett litet övertag nummer 3 när nummer 11 Marion Hall kommer. 3 eller 11 sista biten in mot Waller Bort.